Ta lite vin nu, Johannes. Ja. Lite kan du väl ta. Men grejen, alltså du bor med massa tjejer. Ja, och killar. Ja, men grejen är den, och du dricker, då dricker ni rödvin. Eller nej, ni dricker inte rödvin, men ni håller på med massa så här hasch och grejer och sånt där. Och då kan du inte hålla dig skinnet för att du är kille. Och då undrar jag, vad tycker du om det egentligen? Alltså, eller är du bög? Nej, men du gör vad du vill i ditt kollektiv, men nu är du bland folk, så du är fan i Frida. Jag är fan i alla tjejerna här. Inte Jenny då. Snacka om att du var vegetarian, men du hade skinnjacka där ute. Ja, men som jag sa innan, så det här med att vara vegetarian har ju inte alltid att göra. Ja, lite vin, vad fan är det som är människa? Vad fan? Men för jävla skitmusik du har tagit med dig. Jag byter det här. Nu har jag en fråga. Run at him. Grejen är den att ni går nakna. Alltså ni har du har stånd och så också. Yeah! Vet du vad det här är? Nej. Kallas rock. Har ni inte ett jävla kollektiv? Om du är ute och kör med den gemensamma bilen och så kör du på ett rådjur, vad gör du då? Skubbar du eller låter du få ligga och lida? Ha? Och jag tycker att du ska glömma... Gick fan! Ja, men... Varför dricker du inte vin för? Drick! Vill du slåss? Är det det du vill? Nej. Vill du slåss med mig? Ha? Nu lugnar du ner dig! Men Marcus, nej, han har ju kniv ju! Ta bort det! Och Johannes, gå nu. Det blir bäst så. Ja, men för din egen skull, det blir bäst att gå nu, snälla. Gå härifrån. Ja, men det blir bäst så. Tack för ikväll. Hej då. Jag ringer dig sen. Hej då. Jag är jätteledsen för att det blev så. Jag har ingen som helst aning om att den var så där galen. Hallå! Ja, hej! Ja. Tjena, hej. Ulf heter jag. Hej. Det är Jennys nya kille, förstår jag. När det gäller Jenny får man ju hänga med i svängarna. Gud, vi måste nog gå nu. Ja, det kanske jag skojar bara. Det är klart man ska pröva sig fram. Man ska inte köpa grisen i säcken, eller hur? Oss emellan så verkar det vara ett bra mycket bättre än förra killen. Hon hade med sig på en parmiddag, det var en riktig kuf alltså. Och ni vet, han bodde i ett hippie-kollektiv visade sig. Där de dansade nakna och de rökte droger, va? Däremot så kunde han inte ta ett vanligt glas. Nej, men han satt där i hörnet och så såg han ner på oss andra. Snälla oss. Det var någon mig du menar. Nej, det här var en idiot. Vegetarian var han och hade skinnjackan då, så var han riktigt hycklare. Ja, men nu har du gått om. Ja, det har vi. Kul att se dig, grabben. Vi ses på någon parmiddag någon gång. Ha det bra då. Hej då. Hej då.